fortfarande lite mörkt ännu, men då är vi på väg till Borås. Det är väl höstpremiären med Kinbergs och Expanders. Någon band som vi inte har hört förut, men det får vi se vad det blir. Kinbergs är ju bra, det vet vi. Ja, då börjar vi komma fram till Boråsparken och premiären för våren här. Och det har ju störtregnat när vi åkte hit. Får vi se hur det är här. De får bygga på parkeringen. Kanske man inte kan parkera då. Det är väldigt käckligt. Ja, det kan man där på. Vi är på väg in i Boråsparken till dubbeldansen eller någon stoppdansen ikväll. Vi får se hur det blir. Ja, då är vi på väg in och än så länge är det lite mörkt här. Ja, måste testa. Nu Luleå och Piteå någonstans här tror jag. Då kommer att svänga vidare, men vi får äran att börja kvällen och vi tänkte starta lite sådär då. En svängningsdag från Ola som heter Kansas City. Varsågod. Tack så mycket. Vi oss vidare och till er Robert Wells. Tack. Så heter det. All right.
tack alla för att vi har fått komma hit och expandera för hit i Norrbotten. Underbart för dig. Tack så mycket. Och så får vi spela ihop med de goa killarna i Kindars också. Det är ju toppen, toppen. Jaha, ni har så redan blivit lite uppvärmda här. Har ju hört och sett. Vi fortsätter med att och plocka två låtar från våra nya skiva som jag äntligen har fått klar. Det blir lite tung gubb. Hoppas ni hänger med på det. Varsågoda.
Jag fortsätter. Kvistande toner som kanske kan passa med en riktig nyspysare. Och gör det inte det så
spelar ingen roll, för vi kommer ändå att spela en mysfilsare. Här kommer en musik av John Mayer och en låt från vår skiva av The Eagles. Håll om varandra! Varsågoda! 10! Hemåt i natten, eller i kvällningen, och nu har det ju slutat regna i alla fall.